tänkte jag. Jag tänkte jag skulle försöka hinna med här att demonstrera helt enkelt hur man bär sig åt för att komma igång med övningsuppgiften Hello World från ax till limpa. Men jag har ju inte gjort, jag kan ju inte stå här och göra allting som står så oerhört väl begripligt förklarat i våra guider. Sen finns ju saker och ting som inte är förklarat i guiderna, men det är en annan historia och därför jag är tvungen att prata om det här ju. Det är schysst att titta på de här filmerna så som finns under programvaror. Men när man har kikat, när man har tittat på de här prylarna då, som angående versionshantering med Git, applikationsmiljön Node och utvecklingsmiljön WebStorm, så ska man ju inte sluta. Utan då ska man ju fortsätta. Så kommer du igång med ditt repo för övningsuppgifterna. Det ska man bara följa den rakt upp och ner. Fick en väldigt väsentlig fråga här tidigare. Var ska jag skriva det här någonstans då? Ja, den som skrev den här guiden, ingen nämnd, ingen glömd, tänkte inte på det här att man kanske skulle ha skrivit att det här är bra att skriva liksom i Bash-terminalen, om jag uttrycker mig så. Det ska väl till ett steg innan här, va? Starta Bash-terminalen. Och sen så ska man då ta och skapa någon katalog där, och sen ska man byta trendkatalogen, och sen så ska man ta och klona sitt eget repro, och sen så ska man hämta boilerplate-inställningar, och man ska göra någon pull här också så att man skickar upp det här till GitHub igen. Så det sparas på GitHub de förändringarna som de tidigare instruktionerna har lett till, va? Ja, push kan man väl visst göra där, ja, just det. Då är man helt färdig med det här. Då har man förberett sitt repo för det där, va? Så då går vi till nästa guide då. Att komma igång med en övningsuppgift då. Som till exempel Hello World. Då får man väl ta och byta till den katalogen där man har sina övningsuppgifter, som är alltså ämnad för att man ska ha sina övningsuppgifter. Och i det här fallet så har jag en katalog som ligger under tempkatalogen, sen har jag kurskoden 1DV021 och sen är det mina övningsuppgifter. Och den här hanteras ju av och spåras ändringarna av GitHub. Vi ser på att det står master efter namnet på katalogen som jag befinner mig i här. Och vad är det för någonting jag ska ta och göra här nu då? Och det som jag ska ta och göra nu, det är att jag ska ta och jag följer den här guiden helt enkelt. Där det står att jag ska ta och lägga till ett alias för källan till övningsuppgiften, och det är ju Hello World i det här fallet, va? Det är som så att det är någon annan övningsuppgift som jag vill jobba med. Okej, då får jag väl byta ut Hello World både där och Hello World här sen på exercisehelloworld.git också då. Så jag måste byta ut båda två förekomsterna. Så då skapar jag en remote. Och när jag har gjort det. Så kan jag hämta hem. Själva övningsuppgiften med hjälp av git subtree add. Och sen vad ska katalogen, namnet på katalogen som vi ska ta och skapa, det ska vara Hello World i det här fallet. Och sen så ska man slänga på squash av någon anledning. Och sen så ska vi ha ett repro som ska hämta ifrån. Och det var det som jag lade till på satsen ovan här. Det var det som är alias. Det är Hello Worldet som vi har här. Det är det aliaset som jag använder här då för att slippa skriva HTTPS och så vidare, va? Och sen så ska det stå master där också, så blir det extra bra. Ja, det måste stå master. Det går inte att ha någonting annat.
Och då hämtar den där, och det som har hänt här då, det kan jag titta på med hjälp av ls-l till exempel. Då kan vi säga att det har skapats en katalog som heter Hello World, som innehåller nu då den koden som finns på GitHub i övningen som just heter Hello World. Och där hittar vi app.js, package.json, readme, två kataloger source respektive test. Okej, när jag har gjort det så här långt, det jag ska göra nu då, det är att jag ska skapa ett projekt i WebStorm som är knutet till den här katalogen som innehåller Hello World-katalogen. Så file, new project. Det ska vara tomt. Och det var den kursen och det var mina övningar. Och sen var det Hello World som jag skulle använda mig av den katalogen. Där vill jag skapa ett nytt WebStorm-projekt. Create. Och så, ja, det är inte tomt. Vill du skapa ett nytt projekt med utgångspunkt från den här katalogen som innehåller lite filer och kataloger? Ja, det vill jag göra så. Och jag vill att den ska skapas i det här fönstret. Project View Alt 1, så Alt 1, så kan jag se Hello World. Var hittar jag Source Test, Package.json, App.js och sen så lite annan information dessutom också, va? Och i source-katalogen så hittar man Hello som jag ska ta och redigera enligt instruktionerna som finns i övningsuppgiften. App.js använder sig av modulen som det heter nu då, hello.js där, som finns i den filen. Så jag hämtar den in, den där modulen som finns här under source-katalogen. Och så anropar den en funktion som finns i den här modulen som heter say hello. Ta hand om det som den funktionen returnerar. Lagra det i en lokal variabel greeting och sen så ut med det konsolfönstret, va? Vill jag nu köra den här applikationen här nu då? Och tar väl dismiss där. Ja. OK, visst. Vill jag nu köra den här applikationen så ska jag inte gå in och köra koden som finns i Hello. För här finns det ju en funktion, men det finns ingenting som skriver ut någonting, va? Så den koden ska vi inte köra. Så gör inte misstaget att högerklicka här och välj Run Hello. Utan i 11 fall av 10 tror jag nästan att det är. Så ska ni ta och köra app.js, så då högerklickar på app där och väljer kör run app.js och så kommer ut undefined, eftersom en funktion som inte returnerar något värde returnerar faktiskt ett värde som standard och det är undefined som den får då, så därför så skriver den ut det här då. Okej. När jag ska skriva ut då strängen Hello World då, så return. Jag förstår inte att vi ska hålla på det här på engelska, för det är ju löjligt. Vi är ju i Sverige, så det måste ju vara Hello, hej världen vi ska använda oss av istället, eller hur? Och sen så kör vi ju det här, va? Så, hej världen, ja men det kom ut rätt. Jag har gjort er allting rätt. Ja, nu ramlar jag vidare till nästa övningsuppgift. Nej! Ni ska köra testerna. Och det här som det saknas instruktioner då, för hur bär man åt för att köra de här testerna som finns då? Ja. I package.json här så finns det information om vad är det för någonting som behövs för att allting ska fungera när jag sitter och kör utvecklingsmiljön. Dev dependencies, alltså utvecklingsberoenden. Och då är det något som heter Chai, JSCS känner vi igen och JS Hint känner vi igen också. Och sen Mocka. Och Mocka, det är just det testramverket som vi använder oss av i den här kursen. Och för att testerna ska fungera så måste vi också använda oss av Chai här också.
I min installation och konfiguration som jag gjort av WebStorm så har jag faktiskt gjort som så att jag har installerat JS, CS, JS Hint samt Mocha globalt alltså. Så de finns alltid tillgängliga. Men vi har ändå har valt att göra så här att så fort som i alla de här övningsuppgifterna som finns då, så skickar vi med alla sådana här moduler som behövs eller paket som behövs för att saker och ting ska fungera. Chai kan man inte installera globalt utan det måste alltid följa med i varje enskilt projekt av någon anledning, men så är det. Så hur kör man då det här då? Testerna. Ja. Och testerna, det är ju ingenting som ni själva behöver skriva utan det kan vi gå in och titta under testkatalogen. Här finns det och det här kanske ni inte fattar någonting om, men det gör ingenting. Ni ska bara lära er hur kör jag ett test i alla fall. Då kan man fundera på hur körs de där testerna då? För de säger lite mer än vad det som ekas ut här nu då. Okej, då får jag väl gå in och göra en konfiguration då. Och det som jag behöver göra här är att lägga till en ny konfiguration. Och det är en Mocha-konfiguration jag behöver lägga till. Och då hittar den här att jag har mitt Mocha-paket installerat. Allt frid och fröjd. Är det som så att man inte har det globalt, då kanske det är tomt här. Då är inte allting frid och fröjd. Men nu har jag installerat och konfigurerat min maskin så som jag gjort det. Så det enda jag behöver specificera i det här fallet, det är ett testbibliotek. Och testbiblioteket, det är ju det som heter just test och ligger under katalogen Hello World. Så, OK. Och nu har jag en... Ja, nu döpte jag ju inte till något. Det var ju inte så bra. Edit configuration unnamed. Den får väl heta test då. Och sen så kan vi köra den där. Och så blir det massa fel. Cannot find module chai. Och det här kan man då få när man inte har installerat chai lokalt. För det har jag inte gjort än. Det har jag glömt att göra, va? Okej, då behöver jag ju på något sätt installera det där. Vad fasen, varför beter den sig på det här viset? Bort med dig. Den är ju på. Ja. Går jag till terminalen som ni väl har konfigurerat enligt anvisningarna. Och sen är det som så att jag vill installera det som står, de paketen som finns med i den här package.json-filen. Så använder jag mig av npm som är en pakethanterare helt enkelt. Och det står alltså inte för Node Packet Manager. Och jag vill installera. Så då skriver jag npm install. Och då läser den igenom package.json här nu då. Sen så hämtar den hem alla de här paketen som är definierade där. Som chai, som JSCS, som JSHint och vad det nu var mer för någonting som fanns där. Och lägger till det där. Och sen så ser vi alldeles strax att det dyker upp en katalog som heter Node Modules. Och Node Modules innehåller allt det som skulle hämtas hem då. Det finns ju beroende mellan de här sakerna, så JSCS är kanske beroende av någonting och JSHint är beroende av någonting eller flera olika saker. Så därför så är det ett gäng med filer som trillar hem. Här hittar vi chai till exempel också. Bra, då kanske vi kan köra det här. Nu fungerade testen. Alltså nu gick det bra att köra test, nu blev det liksom inget programkörningsfel eller någonting sånt där. Däremot så blev det, är det ju fel då, som det står här, search and error, expected hey valen to deploy equal hello world. Fan, det här testar ju inte grönt, det blev ju gulfult där borta. Inget bra. Det är ett sätt att köra testerna på. Ett annat sätt att köra testerna på, det är att köra npm. Test då, det kan jag ta och skriva i terminalen. Npm test.
då blir det ingen nice grafisk presentation, men det blir en textpresentation i alla fall av vad det var för någonting, och det var inga tester som ramlade igenom, det var en som felade, va? Och sen så var det då, förväntade den sig hello world, men det var ju hej världen som kom ut, va? Så sorry, det gick inte att skriva det här på svenska. Så hello world. Det ska till och med vara stort här för mig. Så där, och sen kan jag prova att köra testerna där. Nu ser vi, nu blev det grönt här. Alla tester ramlade igenom. Och ni vet om ni är färdiga med en övningsuppgift. I alla fall beträffande om någon ramlade igenom testerna eller inte. När jag redan hade testat grönt. Men jag är alltså tvungen att skriva NPM install. Och sen så i terminalfönstret så skriva NPM test därefter. Då kör ni testerna. Och det kommer att vara tester, det är tester till alla övningsuppgifter.